Drottning Silvia satte kändisgästen på plats på slottet, det retar mig. Janne Andersson blev satt på plats av drottning Silvia. Janne Andersson skördade stora framgångar som förbundskapten. Det var därför ingen stor överraskning när hovet meddelade att Janne skulle få medalj för betydelsefulla insatser inom svensk fotboll. Janne Andersson fick medalj av kungen. Utmärkelsens officiella namn är Hans Majestät Konungens medalj i 8:e storleken i högblått band. Efter ceremonin på Kungliga slottet gästade Janne TV4-programmet Efter 5 för att berätta om sin dag i kungens sällskap. Jag är stolt och glad över att ha fått den här medaljen. Någonstans är det där med individuella priser. Man jobbar tillsammans, man gör det ihop. Men det här är man jätteglad för. Jag har fått jättefina priser tidigare, blivit hedersmedborgare i både Halmstad och Norrköping och blivit årets hallänning, säger Janne i Efter 5. Men det var nära att Janne och hustrun Ulrika missade hela ceremonin. Vi tog en taxi från Lidingö med en timmes marginal och höll på att inte komma i tid. Jag som är tidsfascist. Vi sprang upp till slottet, jag och Ulrika, för att komma i tid. Det var en trafikolycka på vägen, det var det som orsakade förseningar, säger Janne. Otroliga samtalet med drottning Silvia. Efter själva utdelningen vankades det mingel. Där fick Janne extra bra kontakt med drottningen. Samtidigt satte hon honom på plats, i en prestigetävling två fotbollsälskare emellan. Silvia och jag pratade en del. Hon har ju träffat Pelé och pratat med honom. Jag har varit i samma lokal men inte pratat med honom. Hon vann över mig, det retar mig lite, men annars var det jättetrevligt, säger Janne.